Men låt, som släpptes 98, en stor tid, mittpunkten på något sätt i min karriär. Den här låten tog mig runt hela världen. Och det handlar om en kvinna, en tjej som tar sig in i en bar. När man bestämt The Mission Room Bar. Jag kommer Tuesday afternoon. Just don't party on a weekday. No, no, no.
Du trivs på scenen? Jag trivs på scenen och jag trivs till och med ut och sitta där och prata i förmaket innan man kommer in och man hör och man känner den här känslan av energi som bara bubblar inom en och man vet att man ska gå på. Då är man där. Du berättade om 90-talet där. Berätta hur, och beskriv hur det var under de där åren. Ja, men det var det är så mycket jag inte kommer ihåg, men det var mycket turnerande. Jag var ute och jag verkligen fick möta folk och människor och tv-program och liksom hotellrum och jag fick ta emot en Grammis, fantastiskt, den står där hemma och det var ett äventyr allt på något sätt. Och så var det, ja, en och sen det här med Blacken som jag vet på också, det var ju också parallellt där hela det projektet. Ja, men precis, alltså det är många 90-talsartister som kom i samma era och vi liksom har följts åt på något sätt och vi gjorde ett projekt ihop, Should Even You, en låt. Häftigt. Jag sa inledningsvis här att det är låtar på svenska som gäller, så inleder med två låtar på engelska. men vi ska få det här alldeles strax, vet jag. Berätta innan bara, hur kom det sig att de här svenskspråkiga låtarna kom upp nu då? För att det är det vi har hört mest med under 2015 här. Tänker man på kommentar med låten. Mm-hmm. Det är ju någonting som har fått mogna fram och det är väl så, jag har hållit på med det här så pass länge, 23 och jag är 43, 20 år, herregud. Mm. Så att jag tror att, och det har alltid varit naturligt för mig att sjunga på engelska och den känns inte som hemma på något sätt. Men så gjorde jag ju Stadsteatern 2013 och då började jag gjorde en musikal på Stadsteatern som heter Blodsbröder och började sjunga på svenska. Och därifrån föddes faktiskt idén att ta sig vidare och försöka gestalta det och utveckla språket med min musik på svenska. Får vi höra nu eller får vi vända oss till? Eller? Vi får faktiskt höra det nu. Ja, vad bra. Ja. Ta plats igen bort från micken. Och då får vi oss tillsammans med det här. Jättebra!